Det var 10 ston bakom bilen. Det är mindre än 100 meter kvar till start. Och där har bilen släppt fältet. De är iväg då i V3-2. Snabb ut till ledningen. Galopperar nu 5 Giannina. Mot ledningen då 7 Electra Dream som kommer utifrån. Där bakom följer på innerspår nummer 1 Julia av Solnäs. I andra spår 6 Alicia Rich. Nummer 7 Electra Dream är en klar ledning när vi strax går ur den första. Diskvalificerad nummer 5 Gianna André Eklund. Nummer 7 Electra Dream i ledningen nu den första kurvan är laddar Vejo Heiskanen i andra spår med 6 Alicia Rich som kommer upp på utsidan och är på väg att ta över. Samtidigt som vi passerar första 500 på 14,8. Nu med 6 Alicia Rich i ledningen följd av 7 Electra Dream sedan tredje invändigt 1 Julia av Solnäs. Lägger ner på innerspår som 4-9 Come and Dream. Först i andra spår en bit ner har vi nummer 2 Optimum Dragonfly. Följd av 8 Global Theory andra utvändigt. Dag nummer 1 Julia av Solnäs tagit positionen först i andra spår. Ger då andra utvändigt till nummer 2 Optimum Dragonfly. Samtidigt som ledande 6 Alicia Rich passerar 1000 meter på 17,4. Längre ner i fältet har vi som 4 på innerspår 10 Lovely Brodda. 50 invändigt 8 Global Theory. Andra utvändigt 2 Optimum Dragonfly. Tredje utvändigt 3 Bravi Vicimo. Allra sist i andra spår 11 Remarkable Face. Strax ut på den sista bortre i längdens ledning nummer 6 Alicia Rich. Vejo Heiskanen som nu har drygt 700 meter kvar. Fortsatt framåt först i andra spår 1 Julia av Solnäs i rygg på ledaren 7 Electra Dream. Andra utvändigt 2 Optimum Dragonfly 1500 meter kilometer tid 17,4. I tredje invändigt följer 9 Come and Dream. Vi har dem in i slutsvängen i tredje spår och avancerar nu nummer 11 Remarkable Face. Men det är där framme nummer 6 Alicia Rich som leder med ett Julia av Solnäs på utsidan. 2 utvändigt, 2 Optimum Dragonfly i rygg på ledaren 7 Electra Dream. Det grepp för ett Julia Solnäs när klockan ringer. Vi kommer in för upplopp så har Peter Unterstein tagit över i sin gröna dress här bakom ett Julia av Solnäs. Har drygt 100 meter kvar. Jagar bakifrån, gör 2 Optimum Dragonfly. Men det är klart grepp för Julia av Solnäs. Resultat i lopp 9, V3-2, Svensk Travsports ungerserie, treåringslopp för ston. Här är segrade nummer 1, Julia av Solnäs, Peter Untersteiner. Tvåa blev nummer 2, Optimum Dragonfly, Peter Ingves. Och trea, nummer 3, Bravi Vivicimo, Peter Strömberg. Ordningsföljd 1, 2, 3. Segrande Julia av Solnäs är uppfödd av Erus handelsbolag Ängelholm som också äger. Det är Halmstads Peter Untersteiner som tränar och kör. Och vi hälsar kretsen kring Julia av Solnäs hjärtligt välkomna till vinnarcirkeln för prisutdelning. Varsågoda.
Från Ängelholm kommer Erus och HB som har fött upp och äger Julia. Vad trevligt att se dig igen. Ja, det är trevligt att se dig också. Ja. Det här är en bra vana ni har. Ja, vi hoppas det fortsätter. Vad känner vi för Julia idag? Ja, men lika mycket som förra gången. Sist var det ledningen, det var inte den här gången. Ja. Men sist sprang hon väl i ledningen. Denna gången blir det inte ledningen. Nej, men nu kom ju andra spår. Det var väl bra för innerspåret. Det är väl lite sämre, tror jag. Så det verkar... Ja, Peter körde jättebra. Vi är jättenöjda. Gör han en kram då? Ja, men det gör jag. Åh, han är här redan. Ja, men då måste jag... Jag ska till Gävle så jag vågar inte smutsa ner mig alls. Hon ska till Gävle och du är smutsig. Gratulerar. Tacka. Jag fick lite feeling förra gången att det här är en häst som... gillar att vara på en travbana. Är det någonting du håller med om? Märker man det när man kör henne? Ja, i uppträningen har hon inte avslöjat mycket måste jag säga, för hon har varit rätt så seg och väldigt alldaglig. Men här sista månaden har hon liksom helt plötsligen klickat till och hon behövde väl lite tid och de två loppen har hon gjort kan vi verkligen inte klaga på. Har hon förbättrat sig i träningen efter hon har börjat starta då? Ja, hon verkar må bra. Hon är nog stolt att hon har utrett något nu. Så det var väl en häst som behövde lite till, helt enkelt. Hur kände du dig loppet igenom? Ja, jag hade ju ett dilemma vilken väg jag skulle ta. Om jag skulle sitta kvar och chansa i tredje in. Eller... Men hon kände så pass fin så jag valde den offensiva vägen. Och det blev nog rätt idag. Det var tur att du gjorde det, va? Jag tror det. Grattis. Tack. Peter Untersteiner ser dig efter Julia of Solnes. Andra raka seger och bägge segrarna tagna här på Åby. Nu var det 50 000 kronor i första pris. Seger i Fleringen, lopp 9 och V32. Det var Svensk Travsports ungerserie, treåringslopp för ston. Här kommer vinnaren, nummer 1, Julia of Solnes, tränad och körd av Peter Untersteiner.